Det är den sista måltiden Jesus och lärjungarna rör. Mm. Så berättar Jesus för lärjungarna att han har fått reda på att någon av dem kommer att förråda honom. Och lärjungarna blir jätteupprörda. Och så vänder sig Johannes till Jesus och säger: men Jesus, Jesus, är det jag som kommer att förråda dig? Och då vänder sig Jesus till Johannes och säger: nej Johannes, det är icke du som kommer att förråda mig. Och så vände sig Paulus upp till Jesus och säger: herre, herre, är det jag som kommer att förråda dig? Och då säger Jesus: nej Paulus, det är inte du som kommer att förråda mig. Och så går han igenom alla, jag vill inte ta det. Mm. Och så kommer han till Judas och då säger Judas: och herre, herre, är det jag som kommer att förråda dig? Och då vände sig Judas, eller Jesus till Judas, och så säger han så här: är det jag som kommer att förråda dig? Det här är lufttäta byttor. Och jag förstår inte hur jag annars kunna leva. Nej, sannoliken, utan byttorna blir livet undermåligt. Men nu, bonus varje dag. Hoho! Ibland kan man behöva bli längre. Då kommer byttorna väl till pass. För jag kunde inte nå upp till den översta hyllan. Det kan jag nu. Åh, hur var mitt liv i fordomdagset? Inte. Men nu. Nu steppar jag. Kom till Judas. Förstår du? Och så frågar Judas: oh, herre, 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 är det jag som kommer att förråda dig? Då vänder sig Jesus till Judas. Och så svarar han. Alltså till Judas. Och så till Judas. Och så svarar han.